är en enda amatör. Jag säljer din egen sak. Kan du driva din sak för vilket pris som helst? Och detta dina din systemlig snabb. Driver du offensiv taktik, då är du för till politik. Då är du en parasit som går över dig. Då är du en parasit som går över dig. Fuck.